Under en filt i Madrid ligger en flicka på glid, sneglar på mannen bredvid. Under en filt i Madrid. Hej och det där är inte du. En flaska med rom. Va, jag är här. Oj. Var det du? Nej. Är det fler som skjuter på varandra här? Det låter så himla nära. Ja. Det där är nära. Ja, det här är ju utanför alltså. Jo, titta, han sitter där ute. Jag kan ta honom härifrån. Ligger han ner? Är han död? Ja, han ligger ner i alla fall. Han är inte död. Kolla dörren du. Jag smäller av skott. Ja, gör det. Nej, han är död. Skit. Jaha. Skit! Ja, men då avslöjar vi att vi är här. Ja. Där ute går en kille. Okej, jag tror jag kanske man kan ta honom. Yes, han är nere. Och där är han. Ja, du knockade honom. Han är död. Oj, någon skjuter på mig genom fönstret. Yes. Han sköt mig genom det här fönstret. Genom det fönstret? Jaha, titta där rutan borta. Okej. Okay. Ja, det är ju... Oh, jävlar! Akta det där fönstret! Ja, han är i huset på andra sidan. Yes, jag tog honom! Fucking hell. Nice! Jag säger det, det här jävla vapnet alltså. Sätt ut en... Är det min som är gul? Ja, det är det. Sätt ut en blå waypoint för mig då. Jag har gjort det. Oj då! Oh, jävlar! Fuck! Aj, jag är borta! Jag vet inte var de skjuter ifrån mig. Ja. I norr så körde det en jeep också. Alltså, där ja. Hej, hej! Hopp! Hej! Nej! Jag fick bilen där hemma! Ja, jag knockar. Va? Ser du dem än? En död. Där bakom trädet. Han kryper bakom trädet. Bakom där. Yes. Va? Var han där borta? Ja, där är han. Gud, jag såg inte ens vad du siktade på. Jävlar. Oj, ringen krympte. Den är pytteliten. Den är liksom det är det här. Alla kommer behöva ta sig ut ur det där huset. De är på den sidan. Ja. Nu börjar... Ja, nu krymper. Nej! Jag var tvungen att ladda om. Skit. Det här är väldigt nära. Nu är vi kulle. Ja. Jarlkulle. Nej, inte mer än att... Du springer förbi bilen. Ja, men den laggar! Ja. Vält inte den här bilen nu. Skulle aldrig falla med in. Nej, jag känner mig så säker när du kör. Hela det här konceptet bygger på tillit. Ja. Jag lovar att inte ramla. Då ramlar alltså, jag känner mig jäkligt exposed. Ja, men det är en annan historia. Vad gör du? Jag lovar inte ramla! Du sa att du inte skulle! Vad fan? Nailed it! Hö! Så nu får vi boosta dig. Kör över honom! Ja, men han är död. Aj. Den där. Jag är död! Va? Var är du då? Nej, men vad fan! Jag kommer alltid minnas dig! Oj då. Nu kommer någon. Nu kommer han. Oj! Hon hoppar in! Hon är naken, Axel! Utan byxor och nån jävla kungliga balettakademin in genom dörren. Vad fan ska jag reagera på något sånt? Så riktigt redo. Tchaikovsky! Och sen ett hagelskott i The Black Swan. Jag blev dödad av Natalie Portman. Ja.
Jag ser det som en vinst. Usain Bolt. Snyggt. Oj, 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 folk. Jag kan snipera dem härifrån i och för sig. Kanske. Oj, där springer de. Jag ser dem. Jag testar. Men du, vi är fortfarande på den här röda jäveln. Den kommer en bil också. Yes. Så, fick han. Jag ser hans kompis! Ah, hans kompis försöker ta mig. Ah, jag har nu fortsatt fan! Aj, vad han träffar mig! Jag har honom i sikte. Ja, jag fick han. Headshot. Död? Ja. Ah, snyggt! Good, good, good. Nej, nu råkar jag plocka någonting. Åh, jävlar, vad var du skräms? Jag såg inte att du var på övervåningen. Du sa ju, jag går upp. Ja, gud. Åh, mitt hjärta. Jag får inte skrämma sådär. Det var mitt fel, men du får inte skrämma sådär. Jaha, det där ser du en bil. Spruta blod, det sprutar blod. Ja, jag fick dem. Snyggt. Vi är fick de döda, dem. Eller? Ja, de är döda. Snyggt, gjort. Hurra! Ska vi ruscha? Ska jag ruscha? Ja. Stannar du här så ruschar jag det här huset. Va? Okej. Okay. Han står utanför huset. Nu kommer han till dörren. Nu går han in. Vänta. Nu går han in. Han står bakom till vänster. Min vänster. Han är bakom dig! Nej! Nej, nej, nej! Bakom dig! Jag är skadad. Gud, jag ser allt! Och där kommer en till kille! Jag är knockad. Oh. Jag kommer att dö. Vad gör jag? Lin, det var så roligt! Lev! Lev, Lin! Utan mig! Lev! Och de dödade